Håll käften nu! Huvudkontoret. Elin, Mikael Segerfors här. Konferensen drar ut lite på tiden. Jaha. Ja, vi behöver nog ett par dagar till. Det är ju lite svettigt just nu. Det gör ingenting. Nisse är här. Nisse? Nisse från Manpower Teamwork. Han tar över ert projekt. Han blir färdig imorgon. Imorgon? Ja, Nisse är effektiv. Och trevlig. Manpower Teamwork när du behöver rekrytera eller hyra kompetent personal.